Ja, vi har ju idag pratat om IT-skandal som vi börjar med. Att det är väldigt bra att saker och ting kommer upp på bordet. Att vi behöver få ett helt annat säkerhetsperspektiv. Men också att det kanske kan hämma oss när det gäller utvecklingen och hur vi ser till att den digitala transformationen verkligen sker. Och då hänger mycket på ledarskapet. Precis som ni nämnde här inledningsvis när ni fick bilda det här ordmålet, vad som egentligen krävs. Så hänger mycket på ledarskap. Det hänger på mod, samverkan, bland annat. Vad många ni är. Jag ska presentera er var och en och sen så ska ni få redogöra kort för vilket ansvar har vi som ledare för att få det här att hända. Joakim Jansson, grundare av Dig Journey. Du har också skrivit boken Att leda digital transformation som tar sin utgångspunkt, står det om man läser om den här boken. Att det förutsätter, att digitalisering förutsätter innovation, god förändringsledning och digital mognad. Har det offentliga Sverige de här delarna? Det korta svaret är väl det finns stor förbättringspotential, kan man väl säga. Men i korthet, alltså transformation, ordet betyder ju stor förändring egentligen. Och ju större förändring, ju mer ledarskap krävs. Ju mindre förändring, ju mindre ledarskap krävs. Och som ledare så är det två viktiga uppgifter du har bland annat. Du behöver ta ansvar. Du behöver gå ut och säga att det här är mitt ansvar och jag stöttar det här fullt ut. Det är den ena saken. Det andra är att du behöver aktivera dig. Och tar du ansvar och dessutom aktiverar dig själv är med och driver, det är ju då någonstans som förändring på riktigt kan ske. Transformation kan inte ske utan ledarskap, utan det behöver att ledas. Och där finns det förbättringspotential och det är därför vi sitter och pratar om detta just nu. Ann Helenius, du är IT-direktör i Stockholms stad. Du sitter också med i regeringens digitaliseringsråd. Du har också styrelseuppdrag inom det privata. Volvo Finansbank har också jobbat inom det privata i många år när det gäller just digitalisering kan man ju säga. Och inför den här konferensen så sa du till offentliga affärer så här att Stockholms stad ska bli världens smartaste stad både hållbarhetsmässigt, demokratiskt och ekonomiskt. När är vi det? Ja, det härliga med den definitionen är att det finns ju ingen en definition i världen av vad en smart stad är. Så då kan man ju vara lite modig och säga att just Stockholm ska vara den smartaste staden. Vi har som ambition att Stockholms stad ska vara den smartaste staden 2040. Men det bygger vi på en väldigt holistisk syn på vad en smart stad är. Där vi anser att en smart stad är detsamma som en hållbar stad utifrån fyra olika aspekter. Både det klimatsmarta och det ekonomiskt hållbara där det finns otroligt mycket besparingspotential med hjälp av digitalisering men också det socialt hållbara och det demokratiskt hållbara. Och det driver just nu en väldigt omfattande transformationsagenda där vi egentligen inte pratar så mycket smart stad eller digitalisering utan snarare hur kan Stockholm verkligen drivas mot våra hållbarhetsmål med hjälp av digitalisering. Och allt det syftar ju till att skapa liksom den bästa livskvaliteten för våra invånare. Men har ni någon målbild att då ska vi vara där? 2030? Ja, alltså det är ju som så, det är inte jag som sätter målet, det är ju kommunfullmäktige och så som givetvis är de som är beslutsfattande och så agerar jag på det som tjänsteman. Och jag tänker att det är bra med strategier och visioner. Det är helt avgörande. Men människor följer inte strategier, människor följer ledare och människor. Och därav så sättet vi driver vår transformationsagenda är snarare att bryta ner det här i väldigt tydliga delar. Som handlar om att mitt team och teamen som jobbar, de vet precis vad vi ska leverera närmsta vecka, närmsta månad. Hur vi ska mäta och följa upp på liksom väldigt regelbunden basis. Så att vi verkligen driver utveckling mot Stockholms hållbarhetsmål. Så det är det som sker i praktiken när man jobbar liksom mot en strategi. Och har Stockholm rätt ledare för att åstadkomma det här? Ursäkta? Har Stockholm rätt ledare för att åstadkomma det? Alltså, Stockholms stad är en organisation som består av 40 000 medarbetare och ledare. Och jag tänker att det krävs ett nytänk kopplat till ledarskap på många sätt. Och där är ju vi, precis som alla andra organisationer, vi har våra styrkor och vi har områden vi måste jobba med. Jag hoppar över dig. Du har presenterat dig. David Motander, förbundsdirektör för IT-telekomföretagen sedan 1 april i år. Tidigare så var du Googles policychef i Norden. När du tillträdde som förbundsdirektör så sa du så här att IT-telekomföretagen och dess medlemmar är en stark kraft och en viktig röst i det digitaliserande omvälvningen som sker av hela vårt samhälle, inklusive arbetsmarknaden. På vilket sätt är ni en stark kraft i detta? Alltså IT-telekomföretagen är inte särskilt stark, men våra medlemmar är starka.
Och om vi kopplar tillbaks på den grundläggande frågan om vem som har ett ansvar, så med all respekt Ardalan, du har ansvaret, men vi som, eller jag som företräder branschen, vi har en väldigt viktig roll att delta i det här, för vi sitter på väldigt mycket kompetens, vi sitter på mycket innovationskraft, vi sitter på mycket resurser, och vår roll i det här, det är ju att sparra med just de som bestämmer i digitaliseringen och det offentliga, och där är vi en väldigt, väldigt viktig röst. Jag skulle vilja anlägga en betydligt större målbild för digitaliseringen av offentliga sektorn än det vi vanligtvis ser i termer av processer och så vidare. För att vad vi gör egentligen, det vi håller på att se en framväxt av ett nytt digitalt välfärdshem. Ett Sverige som system som anpassar sig till den nya världsbild vi rör oss väldigt snabbt in i. Och i det avseendet så tror jag de företag som jag representerar har en ännu större roll att spela i just att de sitter på kompetens och resurser. Så att det är nog där jag lägger den betydelse som jag hoppas att vi har. Karin Andersson, du är konsult och affärsområdesansvarig inom digital transformation på Adaptit. Fram till i våras var du chef för Försäkringskassans digitala kanaler i 7 år, så drev du utvecklingen av det när det gällde webbplatserna, självbetjäningstjänsterna, ansvar för det digitala kundmötet. Mm. Hur mycket av den digitala utvecklingen som sker, den digitala transformationen som ser, har användaren fokus och inte bara tekniken i fokus som du ser? Jag skulle säga att det är användaren som är den huvudsakliga fokuset. Tekniken är ett viktigt medel, en förutsättning som vi använder oss av, men att utgå ifrån kundinsikten och driva utvecklingen på det sättet, det är avgörande för att vi ska kunna nå den förändring som och vi görs det också konkret, eller är det bara något som vi fint pratar om att vi ska på, göra? På Försäkringskassan, som jag då kan kanske uttala mig lite grann om i alla fall, så tycker jag att vi har varit väldigt duktiga att driva det utifrån ett kundperspektiv i kundmötet. Väldigt framgångsrikt också. Vi tar reda på och försöker ta reda på och driva den typen av förändringar som behövs och lyfta också till lagstiftarna om det är saker som vi ser det här funkar inte. Här behöver vi tänka lite annorlunda. Slutligen, Ardalan Shekarabi, civilminister som driver bland annat då digitalt först. Sen regeringsombildningen i maj förra året så tog du över ansvaret för de övergripande frågorna om digitalisering och IT inom det offentliga Sverige. Och nu i höstbudgeten som jag ganska nyss har presenterats så säger ni att ni storsatsar inom det här området. Bland annat 200 miljoner till en ny myndighet, digitaliseringsmyndigheten. Är det här tillräckligt tycker du? Nej, det är inte tillräckligt. Nej, det skulle vara tjänstefel av mig att säga att det är tillräckligt de resurser vi har fått. Vi ska få mer pengar. Men för att vi ska kunna legitimera varför vi ska få mer pengar så handlar det om att nu ta konkreta steg och visa verkligen att nu händer saker. Nu går vi in operativt och skapar en plattform för digitalisering av den offentliga sektorn. Vi är ju ändå ett land, och det såg vi också i de internationella jämförelser som visades här, som har riktigt goda förutsättningar att digitalisera vårt samhälle. Vi ligger långt före många länder vad gäller till exempel medborgarnas mognad, näringslivets mognad. Men trots det så halkar vi efter vad gäller förvaltningens digitalisering. Vi är inte ens i toppskicket vad gäller EU-länderna. När det gäller öppna data är vi näst sist av OECDs medlemmar. Och vi har halkat efter i 10 år. Och vad är då förklaringen till det? Hur kommer det sig att vi har den här paradoxen samtidigt som vi har också en hel del myndigheter som lyckas väldigt bra inom enskilda verksamheter och eller verksamhetsområden som Försäkringskassan, Skatteverket, en del kommuner som verkligen visat också att man ligger i framkant. Ja, förklaringen är ju att vi inte haft en samordning och styrning. Och för att en digitalisering av den offentliga sektorn ska gå framåt, då krävs det ju att man jobbar med samordning och styrning, standardisering, där vi behöver få olika aktörer att samverka. Och det kommer ju liksom inte av sig självt, utan då måste ju någon ta ansvar, som David var inne på. Och här måste man ju vara ärlig och säga att regeringen inte har tagit ansvar under de senaste 10 åren i tillräckligt stor utsträckning. Så vårt mål är ju att nu gå in och en myndighet i sig löser ju ingenting, utan att använda myndigheten som en plattform för att få myndighetsgemensamma digitala tjänster som måste finnas på plats för att vi ska få effekt ut i verksamheterna, men sen också ge stöd till alla de offentliga aktörerna att i samverkan med näringslivet ta vidare steg. Jag besökte Hedemora här förra veckan.
Och det är en liten svensk kommun i Dalarna som lägger ni nu väldigt mycket energi på att digitalisera verksamheten och sätta fokus på medborgarnas behov. Och när jag åkte från Hedemora så tänkte jag, hur kommer det sig att det här måste göras av alla kommuner enskilt? Hur kommer det sig att varje kommun måste sitta och själv komma på idén med en digital plattform, en app, en koppling till de olika tjänsterna som ska erbjudas medborgarna? Det här är ett perfekt exempel på där man skulle faktiskt kunna samordna och i samverkan mellan den nationella nivån och den kommunala nivån faktiskt hitta gemensamma lösningar som fokuserar på brukarens behov. Och det här har ju hänt. Det har hänt i Estland, det har hänt i Danmark, det händer nu i Norge. Och vi kan ju inte vara sämre än Norge, eller hur? Så nu ska vi sätta fokus på det här och ta några steg helt enkelt. Är det rätt väg att gå? Vi har pratat om det precis innan här, innan kaffepausen, om Estlands exempel där vi fick en rejäl redogörelse av X-Road som de jobbar med. Är det ett sätt att gå för Sverige? Det finns ju skillnader. Det är kanske mer relevant att titta på erfarenheter från Danmark och Holland och också en del saker som händer i Norge. Estland kan man säga skapade ju en förvaltning i digital form från början. Alltså man låg ju före resten av världen på så sätt att man ville då bygga upp egentligen en helt ny förvaltning efter befrielsen från kommunismen. Och då kunde man ju helt enkelt redan från början då skapa strukturer som skapade helt enkelt en flexibilitet och de förutsättningar som är nödvändiga för digitalisering. Faktum är att i Estland så tittade man väldigt mycket på Sverige när man byggde upp de här systemen. Så de första liksom, processerna i Estland var faktiskt kopior av de svenska förvaltningsmodellerna. Så här. Men nu är det mer långt före oss. Men det är ändå relevant att titta på vad är det Estland har lyckats med. Och hur kan vi, vilka lärdomar kan vi dra av de estniska erfarenheterna? Ja, för det man kan konstatera det är ju att vi inte riktigt är så duktiga som vi har varit en gång i tiden. Utan vi behöver göra rejäla omtag i det här. Varför dröjer det tills nu innan du kommer in och säger att vi behöver en myndighet och samordna? Ja, den frågan får man nästan ställa till den tidigare regeringen, varför man inte prioriterade de här frågorna. Det fanns säkert politiska skäl. Fast nu har det gått några år när ni har varit i regeringen. Ja, man kan säga att det händer ju otroligt mycket och har hänt väldigt mycket under det här året. Både med nationella digitala infrastrukturen nu, de steg som vi tar kring grunddata i den här budgeten, myndigheten. I somras kom det expertgruppen för digitala investeringar på plats som är en jätteviktig del. Att ge stöd till myndigheterna inför stora digitala investeringar. Det görs väldigt mycket vad gäller att skapa också bättre kapacitet inom staten för IT-drift. Det är uppdrag som Försäkringskassan har fått, uppdrag som PTS har fått att bygga upp strukturer så vi kan också driva en del av verksamheter som behöver skötas internt i staten på ett bättre sätt. Så det har hänt väldigt mycket under det här året. Men det är en legitim fråga. Varför har det inte hänt mer tidigare? Men det kan vi inte fokusera på. Så nu måste vi fokusera på. Fast nu vill du ha mer pengar. Det är inte tillräckligt du har fått nu. Hur mycket mer vill du ha? Ja, alltså det är tillräckligt för att få på plats de här grundläggande plattformarna. Men så fort vi har de här plattformarna på plats så behöver vi bygga ut tjänsterna och inkludera till exempel fler verksamhetsområden. Och då kommer det krävas mer pengar. Hur lång tid tar det innan vi har de grundläggande plattformarna på plats? I den här budgeten ligger ju flera förslag bland annat om myndigheten som ska vara på plats under 2018. Så det är snabba puckar nu. Och så. Om vi återgår till huvudfrågan, vem tar ansvar och vad krävs av de offentliga ledarna för att få den digitala transformationen att verkligen ske på riktigt? Joakim, vad säger du om det? Vi har redan varit inne på vart det yttersta ansvaret ligger. Jag pekar lite på Ardalan och egentligen Stefan Löfven också. I grund och botten så krävs det ju att alla i ledarposition ser sitt ansvar här. Jag tycker det är en bra aktivitet att vi nu har en digitaliseringsmyndighet som vi nu håller på att skriva direktiv till. Det som oroar mig såklart det är väl om det någonstans ska bli ett digitalt alibi och att alla någonstans väntar på digitaliseringsmyndigheten och att man någonstans skjuter bort ansvaret ännu en gång. Så jag hoppas snarare att fokus kommer bli att man underlättar, att man ser vart koordination kan göras, vad man ser att man kanske till och med går emot varann och jobbar kontraproduktivt och så vidare. Så ansvaret i grund och botten i alla ledare, oavsett offentliga Sverige, om det nu är regioner eller landsting eller myndigheter och så vidare. Alla måste ta ansvar för att ens eget
en egen organisation gör resan och att förstå vad som faktiskt sker och hur vi måste skapa mer samhällsnytta och mer medborgarnytta genom att jobba smartare, billigare men också skapa bättre tjänster för samhället. Ja, vad säger du? Men jag tänker att egentligen blir frågan lite felvinklad utifrån hur jag tänker, därför att vi alla lever och verkar i en digital kontext. Så det går inte ens att fundera på vem har ansvar, utan vi alla behöver hitta ett sätt. Vi som jobbar i offentlig sektor, oavsett om man är ledare eller om man är medarbetare, behöver hitta ett sätt där man är så effektiv som möjligt för varje skattekrona som finns, så att vi får så mycket välfärd som möjligt för de skattemedel som finns. Och därmed så behöver vi alla, det finns ingenting som heter liksom digitalt ledarskap som jag ser det. Vi alla som är ledare här inne är ledare och behöver agera i en digital kontext. Det finns liksom inte antingen eller. Och där behöver vi snarare avdramatisera, som jag ser det, vad är egentligen digitalisering? För det har jag verkligen märkt som en nyckel för hur vi har jobbat och fått med oss organisationen. Det är att alltså, teknisk utveckling som har påverkat organisationer, företag och samhället i stort, det har hänt i alla tider. Det är bara att det går så otroligt mycket snabbare nu. Och om man på något sätt kan plocka ner och förenkla faktiskt vad detta är och hitta sätt där man börjar driva en digital transformation, för det är det som är utmaningen, att komma igång med nya arbetssätt, kunna ifrågasätta existerande strukturer, då får man också med sig människor. Så min erfarenhet handlar väldigt mycket om att det finns ett antal nycklar för att verkligen lyckas med digital transformation. Jag kan komma in på det senare om det passar i så att säga, diskussionen. Men det handlar väldigt mycket om att avdramatisera och komma igång. Och inte fundera på någon ansvarsfråga. Det är, liksom, det är långt bort. Vi är alla här. Stockholm är litet, Sverige är litet. Vi måste hitta nya kontexter, vi kan samarbeta, nya ekosystem för att liksom komma framåt. Mm. Håller ni med om det? Jag kan lägga vidare på det. Nej, men, alltså, jag uppskattar alltså, än en gång som jag sa, att vi unisont börjar egentligen säga samma sak är ett bra tecken. För att det visar på att man någonstans börjar röra sig åt ett litande håll. Jag vet att du har ett formellt ansvar, men jag skulle aldrig tänka med du sitter som ytterst ansvarig alltså för digitaliseringen av Sverige på det sättet, även om det är formellt, utan det ligger i alla personer här och i alla personer man träffar. För om man ska titta på egentligen hur man har byggt det, ni kanske märkte ju under hela presentationen, jag använder inte ordet digital transformation eller digitalisering särskilt mycket, utan det är en transformation. Ogrundad, den är inte kopplad till att det rena digitala, det är inte det. Det är att det är ett samhällsskifte som sker i människor, i sätt att jobba, i effektivitet, i organisation. Det är massor med andra, så jag håller med om att bryta ner frågan så hamnar man direkt i de här typerna av grejer. Vad är drivkrafter? Hur mäter vi? Hur jobbar vi? Så att det är en fråga som jag tror att egentligen de flesta kan jobba med. Det behöver inte vi vänta på att det kommer myndigheter och att det kommer från statlig nivå. Utan det är många som redan kan trycka på det idag och borde göra det. För att det egentligen är operationell och implementerad verksamhet som vi ser den här transformationen drivas. Och det är därifrån vi också ser innovationskraften ökar och effektivitetsvinster. Tar vi exempel på privata sektorn, det finns ju liksom ingen, det finns ju ingen som driver transformationen där. Där även kör liksom alla 120 km i timmen rakt in mot de områdena och bara utforskar allting. Det är, nu kommer jag från liksom riskkapitalisthållet och där ser jag alla flöden av pengar vart som går. Man märker ofantligt mycket hur många lägger pengar på utveckling, förändring, för utveckling av verksamheter, tillåtande av de här sakerna. Så det var aldrig en drivkraft att någon satte att ja, men digital transformation är nu det vi ska göra, utan det kom inneboende, och det tycker jag man ska bära med sig alla här också nu när man kommer hem. Att man själv kan driva det, man själv kan bygga med mycket av det man har och inte behöver vänta på att det sker från något överstatligt egentligen. David, du hade en passning där. Ja, men ska det bli lite kul här så måste ju någon säga emot, så jag får göra det. Jag blir bekymrad när vi ser det här vara ett projekt om strukturer och processer och implementering av långa PowerPoint-presentationer. Därför i grund och botten vad det handlar om är att vi på ett kreativt sätt måste ta till oss av de möjligheter som finns. Och för mig är det innovation. Och jag tror inte att offentliga sektorn med all respekt besitter kreativitet och innovation nog för att klara av det på egen hand. Och då tror jag det är väldigt viktigt att man hittar ett sätt att stimulera innovation i näringslivet som sen kan komma offentliga sektorn till godo. Och där finns det alla anledningar att vara riktigt, riktigt orolig. För att du visar en rankingbild från hur Sverige ligger till. Och jag såg siffror igår. Sverige ligger sjua rankat av World Economic Forum av 137 länder när det gäller network readiness. Kina ligger på 50:e plats. Så långt är allting bra.
Men en tredjedel av alla globala unicorns de sista åren kom från Kina. Så vi mäter och vi förstår inte den innovationskraften som finns där. Och den behövs därför den skapar den tillväxt som sen i sin tur ska finansiera det vi behöver göra för att Ardalan ska kunna leverera en välfärd under morgondagen. Så att jag blir bekymrad när vi pratar för mycket om processer. Jag vill höra mycket, mycket mer om innovation och kreativitet. När vi diskuterar de här frågorna i det privata näringslivet, vilket jag modererar ofta, och det här är ju inget ämne som är unikt för just den här panelen just idag, utan vi pratar ofta om det här, hur ska vi hantera digitaliseringen och den digitala transformationen? Det sker på nästan alla konferenser idag. Då pratar vi väldigt mycket om risk. Vikten av att våga misslyckas. Vikten av att våga göra fel. Den här dagen inleddes med att fundera på vikten av att göra rätt. Är vi förbundna kring att göra rätt inom det offentliga Sverige? Att vi får inte vara tillräckligt innovativa och våga misslyckas. Förstår ni frågeställningen? Jag skulle kunna flika in det. Jag tänker så här, att vi behöver bli ofantligt mycket bättre på att interagera snabbt med varandra i nya ekosystem, oavsett om det är privat sektor eller offentlig sektor. Man kan ens inte fundera på det här med misslyckande, utan jag är inne på väldigt mycket som David också pratar om, skapa genuina innovationskulturer. För då tänker man ens inte misslyckande, utan då tänker man att vi måste prova oss fram för att hitta olika vägar. Och man lär sig av de olika processerna, oavsett outcome egentligen. Och vad vi gör exempelvis i Stockholms stad, för att konkretisera lite, där har vi givetvis våra stora projekt som rullar och går, där vi är hyfsat innovativa ibland och ibland inte, ärligt talat. Men vi har också ett antal satsningar som då inte är projekt, utan är satsningar som verkligen är innovativa och vi testar oss fram. Och det vissa blir bra, de skalar vi sedan upp, medan andra inte blir speciellt bra. Och då får vi in lärande i organisationen. Och att bygga in ett visst form av risktagande, det behövs ju. Och det handlar jättemycket om att driva en kulturresa för att klara detta. Och för att lyckas med det behöver man också hitta sätt där man skapar en kultur där man verkligen på alla nivåer kan fånga upp idéer, men som det också blir någonting av. För en sak är att skapa kultur av innovation, men ska man verkligen lyckas med det, då måste man också börja testa sig fram väldigt mycket mer liksom, i det här agila arbetssättet. Och hitta och kunna managera liksom, båda. För offentlig sektor, vi måste vara jättebra på säkerhet, stabilitet. Vi måste vara väldigt bra på våra, som jag som sitter som IT-direktör. Skulle det inte fungera för oss med en stabil och säker liksom, sätt att arbeta med IT, då skulle ingen i min organisation ha annat att ägna sig åt än att bara släcka bränder. Så man måste vara bra på det, men man måste samtidigt vara lika bra på att hitta nya sätt att interagera med andra aktörer för att hitta smarta, innovativa lösningar för våra, som verkligen underlättar för medborgarna. Och där sitter inte offentlig sektor på all kompetens, utan där måste man vara väldigt nära i samarbete med privata sektorn och gifta ihop det. Jag tänker att den privata sektorn, den drivs ju mycket av att vi måste överleva. Det finns en sense of urgency. Om inte vi innoverar och verkligen är framkant, så kanske vi inte finns imorgon. Jag kan lägga till på det, för det är precis det jag ser. Alltså nästan till satt förra veckan, då gick igenom liksom alla massor med fonder alltså som investerar i alla de här typiska techbolagen som sitter på Epicenter. Och där, det finns ett mindset som är helt annorlunda, som man absolut kan lära sig av. Och jag håller med, just den här integreringen, även om offentlig sektor inte har det idag, att man har det naturligt, att man är, alltså i agilitet, kreativitet, innovation och nya sätt att tänka och processera saker och kunna jobba med design thinking och de här sakerna för att kunna vara i det klimatet, så finns det inget som säger att man inte kan lära sig av det genom att länka offentlig och privat sektor, för de är jätteduktiga på det. De börjar bli ofantligt bra på det. Och det börjar bli nästan till i själen att det är så man gör. Man har risk om man har risk och compliance och innovation som motpoler bara. Så sätter man upp så hur mycket risk har vi här? Så liksom plottar man det där och det är ju helt okej. Och det vet de flesta i branschen om. Så det har blivit vedertaget att vi har det så. Privat sektor och i näringslivet. Och det kommer nu också i storbolagen. Man sätter upp liksom interna innovationshövar, creativity centers, allt möjligt. Så att det finns ingenting som säger att offentlig sektor behöver ta samma stora steg in i det där. Utan än en gång jobba smart, jobba i ekosystem, hämta in de typerna av aktörerna och börja jobba. Och jag tror att det där ser en mycket mer realistisk och relevant väg att gå än att försöka, för vi pratar om kompetenser exempel, det är så pass svårt att hitta den typen av kompetenser. Jo, men det är för att de rör sig till andra områden där det är en annan snabbrörlighet och där man kan utveckla de här sakerna. Så att det är absolut det.
Jag tror att en viktig fråga är synen på risk, hur man ser på risk. Förra året så tror jag Göran Persson satt i din stol och sa att vi får inte misslyckas med skattepengarnas, liksom, skattebetalarnas pengar. Vi har inte råd att göra det. Och då tror jag också att Göran tänker i form av väldigt mycket vattenfallsprocesser och man planerar allt innan och så vidare. Och då riskerar man att köra i diket och så kostar det väldigt mycket pengar. Om vi kan utbilda och höja nivån och förståelsen för hur man jobbar agilt och man inser att det är de mindre stegen vi måste ta och våga köra i diket och då inte bli uthängd när vi tar de här, liksom, för det är väldigt lätt också i den politiska diskursen att okej, kolla här, misslyckades. Att vi snarare stöder varandra oavsett vilket block vi tillhör och tycker att det här är det sättet som Sverige måste jobba för att ta sig framåt. Då tror jag vi har vunnit jättemycket på. Jag skulle också vilja lägga till att vi har Google-representant eller tidigare Google-representant här. De har ju sin 70-20-10-modell. 70% på dagens verksamhet, 20% på morgondagens och 10% på framtiden. Det hade varit otroligt häftigt om Sverige kunde tänka likadant. Jag tror vi lägger 3% på innovation idag baserat på som andel av BNP. Tänk om vi la 10%. Tänk om vi kunde spänna bågen riktigt och fundera på vad händer med Sverige om vi lägger 10% på det Sverige som ska vara imorgon med tanke på vad som sker i omvärlden hela tiden. Vad tänker du om det här? Ska du lägga 10%? Nej, det är precis de här tankarna vi har haft och det var bakgrunden till varför vi skapade också det här expertrådet också som en plattform för att öka den digitala mognaden i den offentliga sektorn och då kan vi inte agera själva utan då måste vi jobba tillsammans med näringslivet och forskningen. Och innovation är ju helt, om vi så att säga, om jag säger så här, om vi ska klara av de utmaningar vi har framför oss på kort sikt, bara de kommande 10-20 åren i den offentliga sektorn, då måste vi fokusera väldigt mycket mer på innovation i offentliga verksamheter. Och det handlar om att förändra processer internt, det handlar om att bygga upp ett starkare partnerskap med näringslivet, det handlar om att släppa in forskningen i offentliga verksamheter. Men sen måste vi vara ärliga och säga att nu pratar vi väldigt mycket om visioner och om innovation, men när det gäller digitalisering av den offentliga sektorn så har vi en verklighet där vi måste ta tag i ändå också de enkla bollarna. Herregud, när man jobbar nu, om man börjar jobba på domstolar i Sverige så får man då första dagen en introduktion i hur faxapparater fungerar. För man måste hantera domstolens faxapparat. Bara för något år sedan, vet inte om det fortfarande är så, i polisen så blir man utbildad i DOS, programmet DOS. För programmen är fortfarande dosbaserade. Recept och eller förlåt, journaler skickas fortfarande per fax mellan olika vårdenheter i vårt land. Så vi är där liksom. Så det är jättebra med de här stora visionerna och vi måste klara av att hålla fokus på både och. Va? Vi måste både ha visioner om hur vi förändrar arbetsrätt och hur vi sätter fokus på innovation. Men vi måste faktiskt också sätta press på den offentliga förvaltningen, styra och samordna så att vi åtminstone får bort faxapparaterna i den offentliga. Så det borde ju inte vara som en radikal målsättning för det offentliga Sverige, men det är den verklighet många möter. Det är fullt möjligt att på kort sikt, på några år, ändå åstadkomma rätt så stora förändringar med de enkla greppen. Och det handlar helt enkelt om att vi ska ställa lite högre krav på oss själva. Och se till också att göra en del nationella initiativ där det behövs, där vi samordnar kommuner, landsting och de statliga myndigheterna. Men är det politiska Sverige mogna för att jobba lite mer agilt, som nämndes här? Att göra lite kortare utvecklingar, att utvärdera i snabbare cykler, att inte ha de här jättelånga utredningarna och vara säkra på att vi gör stora grepp rätt utan hantera och gå lite snabbare framåt. Jag kan inte säga att vi är mogna för ett agilt arbetssätt i styrningen av den offentliga förvaltningen, då skulle jag ljuga. Men vi är nyfikna på att ändra arbetsformerna och vi har ju satt igång en process som har fått namnet Tillitsreformen som handlar om styrning i offentliga verksamheter. Hur man involverar medarbetare i innovation och utveckling av offentliga verksamheter. Och det är sammankopplat med digitalisering och offentlig sektor. För ska man kunna uppnå alla de här målsättningarna som vi har om digital innovation i offentliga verksamheter, då måste vi också ge medarbetarna verktyg att vara med och utveckla verksamheter. Och det är ju inte riktigt så det ser ut överallt idag. Här finns det definitivt utvecklingspotential. Jag skulle vilja knyta an till den här faxen som du nämner, för det är faktiskt precis så det är. Vi sitter alla, tror jag, i det här rummet med
verkligheter där hemma där vi sitter med väldigt gamla system. Antingen är det fax utifrån eller gamla OA-apparater eller gamla system, verksamhetssystem, alltså legacy-system som ibland hjälper mer än vad de hjälper. Och där behöver vi bli betydligt bättre att tänka överhuvudtaget liksom livscykeltänk. Att vi liksom kommer igång och moderniserar och jobbar med och betar bort de här gamla lösningarna som finns samtidigt som vi är innovativa framåt. Och här tänker jag att vi kan göra jättemycket mer också om att tänka lite nytt kopplat till både den personalen vi har men också i det, när det gäller rekrytering. För jag tror att man behöver tänka nytt även när det gäller det. Det går inte att anställa personer som har gjort precis samma sak tidigare om man ska kunna tänka nytt. Man behöver rekrytera mycket mer på potential som jag ser det. Jag gör det väldigt mycket nu. Och en av de egenskaperna som jag verkligen värdesätter att rekrytera är uthållighet. För det är någonting det krävs för att börja jobba bort de där faxapparaterna, de gamla systemen och sen orka samtidigt driva innovation. Det är att det finns en uthållighet. Så det tittar jag på väldigt mycket mer när man rekryterar. Och jag tror också det här gamla synsätt som vi haft mycket i form av att de vi tar in är de som tidigare har jobbat med frågan. Det måste vi som ledare börja frågasätta mer och mer och istället titta på de som är riktigt duktiga på samarbeten. Det vi pratar om ekosystemen. Vi måste vara bäst på att samarbeta och också ha förmåga att ifrågasätta liksom existerande strukturer. Det är egenskaper som jag tror vi behöver få in ännu mer offentlig sektor. Jag skulle också vilja se mer rörelse mellan det privata och offentliga. För ibland pratar vi om det som att det här vore liksom en existerande enhet privat sektor. Det finns enormt många olika branscher och med olika förändringshastighet. Och det finns också i offentlig sektor väldigt högt förändringstryck på vissa ställen och vissa där det inte finns så mycket. Men vi skulle behöva mer utbyte. Vi skulle vilja se mer rörlighet i Sverige och också i Stockholm mellan olika branscher, mellan offentligt och privat. För då kan vi bli ännu vassare liksom i att agera snabbt i de här ekosystemen. Vi sitter ju för 17 nästan på cykelavstånd till varandra inom liksom privat och offentlig sektor. Det är inte många städer eller många länder det är så. Så de styrkorna skulle vi behöva ta vara på ännu bättre, tänker jag. Karin? Jag tänker jag skulle vilja knyta an till det där med uthållighet också. För det tror jag är en viktig aspekt i att också när vi jobbar med utvecklingen så springer vi ju på en hel del hinder, juridiska legala hinder, som kanske försvårar att bygga den, utveckla de tjänster eller den service till medborgarna som vi ser behövs. Och där krävs det ju uthållighet att orka driva dem, och jag tycker också att man har ett ansvar att lyfta det upp till den politiska ledningen och att jobba med den typen av förändringar. Så uthållighet håller jag definitivt med om. Sen skulle jag vilja återknyta till det här med innovation och hur det ser ut i offentlig sektor. Jag kan hålla med dig att jag tror inte att offentlig sektor egentligen har kanske den innovativa kraft på egen hand som man skulle behöva. Men en del av det tror jag också kan bero på att man sitter fast lite grann i att mycket kraft, mycket av myndighetens, om man tittar på Försäkringskassan i alla fall, deras kraft sitter fast i utveckling av regelförändringar. Så där tänker jag att ur den politiska ledningen att man skulle ha, att man har ett ansvar att hitta breda långsiktiga lösningar som också skapar förutsättning för offentlig sektor att komma loss, att få loss sina resurser att jobba med innovation. Så det är ett litet annat perspektiv, tänker jag, kring det här med innovation också. Det här är ett stort område och tiden går fort när vi pratar om de här sakerna, så vi behöver faktiskt börja avrunda nu. Så vad är det ni vill skicka med er? Vad är viktigt som ledare att tänka på för att bidra till den utveckling som vi vill ha i Sverige för att komma ännu längre fram? Om du börjar, Joakim. Ja, med risk för att upprepa mig så är det återigen ta ansvar, våga skapa en kultur där vi snarare maximerar möjligheten att göra rätt än minimera risken att göra fel. Våga att visa dig svag i det här, att du kanske inte förstår allt. Våga komma igång, se möjligheten. För jag träffar väldigt mycket människor som vill väldigt mycket fast de känner att de sitter fast. De vill släppa slipsen, de vill ta av sig kavajen, dräkten och köra loss. Liksom. Fast miljön tillåter inte det på vissa arbetsplatser. Bara när man sätter sin fot på måndag morgon så känner man att oj, nu blev jag tjänsteman. Och jag skulle vilja att man går in, kliver in där och känner oj, jag blev en entreprenör när jag kliver in på arbetsplatsen. Så skapa en miljö som tar tillvara kunskapen så man blir digitalt kompetent.
Och där kommer en fråga direkt från publiken. Hur kan man ge mindre kommuner rätt förutsättningar att jobba med innovation? Mindre kommuner måste ju vara med på resan. Jag tror precis som Arlan var inne på, vi kan inte ha 290 olika lösningar. Dessutom är det som så att om vi får samman all data skapar vi ännu mer liksom kraft och värde ur det. Så att vi behöver hitta en kombination att liksom få tag i nybyggarandan i kommunerna samtidigt som vi koordinerar och lägger vissa tjänster på ett nationellt plan. Exakt hur vet jag inte. Ja, vad säger du? Vad är viktigast för drivet framåt? Vad krävs av ledarskapet? Ja, det krävs att plocka ner frågan och verkligen få någonting att hända. Och för att lyckas med det så tror jag väldigt mycket man behöver liksom avdramatisera frågan kring digitalisering. Tänka nytt när det gäller talanger. Se till att verkligen vi är ju bäst inom offentlig sektor på att jobba med någonting som är meningsfullt. Den nya generationen som kommer, det finns väldigt mycket drivkrafter som handlar om att faktiskt jobba med någonting som skapar samhällsnytta. Ta vara på det, fånga upp talangerna och se till att de medarbetare ni har verkligen är med i hela kulturresan i att skapa både en snabbhet som vi är inne på. Man måste kunna jobba i två takter, både det snabba och innovativa men också de långsiktiga processerna. Och för att lyckas med det måste man ju vara en väldigt god förebild själv, tänker jag som ledare. Varje fredag samlar jag mitt gäng och sen så går vi igenom just för att inte hamna i det här var ett misslyckande. Vi går igenom vad vi verkligen lyckas med bra den här veckan. Och vad hade kunnat gått något bättre som vi tar med oss nästa? Och varje fredag delar jag med mig. Vi sitter bara en halvtimme. Då delar jag med mig vad jag tycker jag verkligen hade kunnat gjort bättre vid något tillfälle. Då skapar man en kultur av att man delar med sig och stärker varandra. Och jag tror mycket på det. Ja, jag sitter bara och tänker på vad man skulle kunna säga i den formen. Nej, men för att det vi pratar om egentligen, det vi kommer ner till är egentligen organisations, alltså utveckling av verksamheter. Och det spelar ingen roll om det är en offentlig eller privat verksamhet på det. Alltså, någonstans bra ledare kan alltid få saker att hända. Få människor att samlas, få människor att riktas. Och det kan man absolut alla här praktisera och alla ta med och att våga mer. För att egentligen, det är det man ser väldigt mycket också när folk... när man har utmaningen framför sig eller man märker att det finns många flaskhalsar, vi har inte regelverket, vi har inte den politiska styrningen eller vad man är vill kanske skylla på. Det är helt okej och det finns de utmaningarna. Men det finns ofantligt mycket man kan göra själv som du var inne på just i sina egna grupper, i sina egna verksamheter. Innovation är någonting man absolut, det är inte något liksom magiskt ord utan innovation handlar om hur kan vi tänka nytt kring det här? Hur kan vi hjälpa våra användare lite bättre bara? Hur kan vi hjälpa våra medarbetare lite bättre? Och jag tror att det är de här små inkrementella lösningarna som man kan göra egentligen. För jag tror inte heller att vi kommer göra någon slags stor overhaul av hela liksom vårt system. Men jag håller med om att bara på några år kan man göra några små saker. Min syster jobbar på polisen och mamma på Migrationsverket. Jag hör ju väldigt ofta liksom hur den utmaningen är när min syra inte har en mus ens till hennes dator när hon ska liksom logga olika slags samtal och sådär. Så att det finns absolut en verklighet, men jag tror att det finns också små saker som gör en ofantlig effekt. Och det handlar någonstans i att människorna börjar känna ägarskap och driva det här. Så det skulle jag ändå säga, det vill jag att man tar med sig. Jag tror du formulerade lite tidigare samtal på ett väldigt bra sätt, det här med risk. Och jag tror att det är viktigt att vi ser risk som inte bara som ett problem och en utmaning utan också som en möjlighet. Vi har ju hört i kölvattnet på Transportstyrelseskandalen hur Säpo kommer få ett utökat roll och hjälpa myndigheter att titta på säkerhet och säkra lösningar. Men jag tror i det fallet är det minst lika viktigt att vi också tar in kunskap om de möjligheter som kommer och de i det här fallet då, de säkerhetslösningar som kommer runt hörnet som kanske är till och med ännu bättre. Att våga som ledare ta in en djävul på andra axeln också. Vars vinglas är halvfullt. Jag sa inte att Säpo var en jävel, det var inte så jag menade. Det var bra att du förtydligade det, Karin. Jag skulle vilja återknyta till det som Ann pratar om. Att jag tror att det handlar om att avdramatisera. Att inte göra det så, tänka det så otroligt svårt. Utan börja bygga, börja utveckla och utvärdera och fira framgång. Och komma igång och på det sättet skapa en digital mognad i organisationerna. Det tror jag att det är avhängigt. Och att ansvaret ligger hos oss allihopa. Men mest på Arden. Jag tycker du har sagt många kloka saker och jag tror en aspekt som vi kanske inte har berört så mycket som blir ändå central i den här processen, det är ju att se till att vi får en digitalisering av det offentliga Sverige som är inkluderande.
som faktiskt ser till att minska klyftorna i vårt samhälle. För den risk jag ser framför mig, på tal om risker, det är ju att de aktörer, de kommuner, regioner som har resurser att investera, som har tillgång till kompetens och kunskap, de går före, och så får vi massor med mindre kommuner i glesbygdsområden som halkar efter, och då förstärker vi redan befintliga klyftor i vårt samhälle. Det här ställer rätt så höga krav på den centrala nivån i det offentliga, i politiken. Vi måste jobba med att få med alla på båten. Och det handlar dels om digitaliseringen inom olika enheter i den offentliga sektorn, men också gentemot medborgarna, och se till att vi till exempel löser frågan om e-legitimation, att alla medborgare eller alla som bor i Sverige får tillgång till e-legitimation. Det kan vi inte garantera idag. Så om vi ska ta nästa steg nu och utveckla de digitala tjänsterna i den offentliga förvaltningen, då är ju ett grundläggande krav som medborgare får och bör ställa på staten att vi kan faktiskt se till att alla får möjlighet att legitimera sig. Så den aspekten är viktig. Det får inte vara så att den här resan som vi har framför oss, som är helt nödvändig för effektiviteten i den offentliga sektorn, innebär att vi exkluderar massor med nya grupper och förstärker klyftor. För då kommer det också komma en motreaktion, och den typen av motreaktioner ser vi ju i delar av västvärlden idag, och vi vill inte hamna där. Vi behöver inte hamna där. Vi har riktigt goda förutsättningar att lyckas med den resan som vi har framför oss. Den är spännande. Definitivt. Det finns många möjligheter. Vi har en spännande resa framför oss. Ett kommentar ifrån publiken här. Det vore trevligt om departementen slutade att begära in remissvar på papper. Det kan ju vara en start. Ja, vi har satt igång ett arbete. Ja. Tänk agilt, så ska ni se.